Silva League och Tibro-trippen dag 2. Efter lördagens ganska krävande långdistans så väntade en medeldistans som faktiskt var ganska lång för de flesta. Och starten, elitstarten, den gick här inne på den fantastiska arenan där man till och med byggt upp läktare. Något som var kanske inte så vanligt på orientering men var mycket fint. Tove Alexandersson gick ut revanschugen efter missar igår och går här i mål som tvåa. Men toppfavoriterna höll på medeln också. Och här sticker då Simone iväg. Ja, Thierry. Kommer här alltså ifrån Kalavarasti och ut och ner mot startpunkten till att börja med för Thierry Chouchou. Elin Lindblad från Åkerjärv springer i mål här i D12. Hur gick det idag? Bra. Vad tyckte du om terrängen? Det var lite bökigt att springa i, men för det mesta bra. Vad gillar du orientering då? Det är roligt och sen är det så här roligt att springa, eller vad man ska säga. Idag var det ju många i världseliten med. Vad tycker du om det? Det är kul. Känner du igen några? Ja. Simone Nigli på väg mot ledning och på väg mot seger även idag. Och vi skriver en sluttid idag för Simone Nigli till så mycket som 61 minuter och några sekunder. Vi väntar på utstämplingen för att våra målstämplingstrådar funkar inte in hela vägen. Men en solklar ledning för Simone även idag. Hur har det gått? Ja, Simone, vad kan du säga om loppet idag? Ja, det var ett jättebra lopp igen, så jag var lite förvånad att jag hade så picka ben efter en jobbiga långdistans igår, men det gick verkligen bra. Jag gjorde två små misstag i det gröna området, men annars gick det bra, så det var jätterolig bana, många kontroller och många riktningsskiftningar, så det var roligt. Thierry Chouchou kommer här och tar ledningen just nu alltså före Fredrik Johansson. 72-41 och 1,20 är marginalen då för Thierry Chouchou. 72-41. Thierry, what about today's race? Yeah, it was another very nice competition today, and I think it was even more challenging than yesterday because we were visiting the most detailed area, so I really enjoy. Ja, egentligen är ju Silva League en svensk elitserie så att säga då, där man egentligen ska ha svenska eliten hit. Men sen har det, tack vare då att det är VM i Finland i juli månad och terrängen är snarlik. Och de bästa då, Helena Jansson bland annat, anmälde sig väldigt tidigt i mars redan. På något sätt så skapar det förutsättningen för att världseliten känner att här kommer många bra och då kommer vi också. Va? Och just nu så vet vi att det är 27 nationer som är här och tävlar idag. Det är helt fantastiskt. Det är det. Tack ska du ha. Det är 6 och 10 för Runesson. 2-0-9 efter Johan.